Välkomna, välkomna. Tackar. Får vi skynda oss? Kom. Varsågod. Gud vad ni är vackra. Skål för alla som brommar. Skål. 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 Ja, det är så här att vi har en överraskning för er idag. En liten present. Okej, 20 frågor. Jaha. Oj, är det något man kan äta? Nej. Är det något som smäller? Nej. Nej. Så det är inte något som försvinner efter att man har använt det? Oh, nej. Man kan alltså använda det flera gånger. Det rekommenderar vi verkligen. Hela tiden. Har ni med det nu? Japp. Är det något man kan ha på sig? Det ska man. Är det något stort man ska ha på sig? Nej. Något litet? Mycket litet. Mycket, mycket litet. Men klädsamt. Är det vackert? Oerhört vackert. Det vackraste de hade. Är det något som är just för kvinnor? Skulle kunna tänka mig att ni aldrig har fått något sånt förut. Får det plats i en ask? Glänser det? Och glittrar. Nästan lika mycket som ni. Gud vad ni är. Det är en hemlighet. Det är bara mellan oss. Varsågod. Hoppas ni blir glada. Det blir vi. Det var svårt med storleken. Vi försökte föreställa oss den. Men vi får byta om de är för små. Eller för stora. Finaste kvalitet till de finaste flickorna. Ni kommer att bli enastående. Ni får prova sen så vi kan se om vi måste byta. Nej, nu måste vi pilla i oss det här så vi kommer vidare i livet. Jag trodde att du skulle bli jätteglad för den här. Att du till exempel skulle ge mig en puss. Jag valde ut det med omsorg, ska jag säga. Du kanske tror att vi bara gick in i en affär och rafsade åt oss första bästa. Nej, så var det inte. Vi gick igenom varenda butik i hela stan. Till slut kom vi till den finaste och dyraste. Ja, jo, men jag är glad. Ja, men jag har inte fått en enda puss. Det är bara det att jag vet inte hur jag ska vara i den. Vad ska jag göra? Liksom, vad väntar du dig? Ingenting. Jag vill bara se dig i den. Jo, ja, men jag kanske känner mig generad. Varför det? Det är bara vackert. Du har ingenting att vara generad för. Nej. Var dig själv. Mm. Om du känner dig generad kan jag också köpa en. Så har vi varsin.
Brukar du ge sån här till folk? Till folk? Folk? Du är väl inte folk? Tror du jag sprider sån här omkring mig? Det var det värsta. För det första var den inte billig. För andra har jag aldrig hela mitt liv köpt en sån där förut. Det var hans idé. Men varför inte? Den var ju så vacker. Varför inte klä en vacker kvinna i vackra underkläder? Underkläder är som smycken som förhöjer skönheten ytterligare. Jag skulle vilja klä hela dig i pärlor och juveler och låta dig bada i sjön. Jag måste få skåla. Karl och jag vill gärna utbringa en skål för er. För att vi har fått äran att bli bekanta med er. Vi tycker att ni är sagolika. Skål. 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 Jo, förstår ni, vi ville fira ikväll att vi har träffats och haft så mycket roligt ihop. Och det finns en sak som Karl och jag gärna skulle vilja tala med er om. Det handlar om drömmar. Önskedrömmar. Vi har talat mycket om det här och kommit fram till att vi verkligen skulle vilja detta. Och vi har övervägt det länge och noga. Innerligt och allvarligt. Det är inte en tillfällig idé. Och vi hoppas och tror att tiden nu är mogen att äntligen få fråga er. Och ni ska veta att vad ni än ger oss försvar så respekterar vi era känslor. Då fortsätter vi som hittills. Det är bara så att vi har kommit till en punkt då vi måste fråga. Tror ni att vi kan fråga er? Vi undrar... Vi skulle väldigt gärna... Vi undrar om ni skulle kunna tänka er... Vi skulle så innerligt gärna... Vi skulle bli mycket lyckliga om ni ville, om vi fick... Kunde få... Om ni kunde tänka er att... Kort och gott... Vad säger ni om att byta ikväll? Alltså, Karl tar Josefin, så tar jag dig istället, eller? Visst vore det kul? Vad säger ni, tjejer? Fy fan! Era äckliga gamla skitjävla snuskgubbar! Men lilla du... Håll käften, ni dumgloende jävla isterband! Ni är de mest vedervärdiga jävla snorkråk jag någonsin har träffat! Åh, jag skulle vilja spy på er! Fy fan! Josefin, smakar inte bra? Vill du ha någonting annat? Kom nu, Josefin! Josefin, för helvete, kom!